Bobbys sandslott. Ah, vilken utsikt. Ah, vilken perfekt dag. Okej, Timba. Vi tar 5 minuters paus. Du, Timba! Spring inte för långt nu! Timba! Verkar som Timba behöver lite fler lektioner i lydnadsträning, Therese. Ja, det har du nog rätt i, Bobby. Hej, Timba! Hej, Timba! Hallå på er! Ute på utflykt? Vi tänker bygga världens största sandslott, Bobby! Det ska ha en vallgrav och ett torn och tinnar. Och titta, vi har flaggor också. Kan ni komma och leka med oss på stranden? Åh, det skulle vara så roligt, men vi måste jobba. Vi måste göra en ny nyckel till Hanna helikopter. Max har den enda nyckeln och ni vet hur han är. Max tappar alltid bort nyckeln. Precis, vi ska göra några reservnycklar. Så att vi inte får några mer helikopterbekymmer. Therese, kom och lek lite med oss. Snälla, 5 minuter. Okej, 5 minuter. Inte mer. Stopp, Timba! Stopp! Fin bobbe, bra, Timba. Jag väntar här. Dröj inte länge. Tack, Peter. Fräckt av Bobby. Gå iväg med min nyckel. Vet han inte att jag har ansvaret för Hanna helikopter? Om det här ska bli det största sandslottet i världen så måste vi nog börja gräva nu ordentligt. Okej, ungar. Ge mig en spade. Jag tänker göra en gigantisk sandkaka längst upp på vårt slott. Wow! Vi dekorerar det med flaggorna. Vad fint! Hallå, Peter! Kan du höra mig? Klart och tydligt, Harry. Var befinner ni er? Vågbrytaren vid piren. Har du Bobby där? Han är inte här just nu, men han kommer nog när som helst. Kan du hälsa honom att Björne vill ha sin borr tillbaka nu direkt? Lita på mig, Harry. Tack, Peter. Klart slut. Hörrni ni, vi måste tillbaka till jobbet. Bäst att inte låta Harry vänta, Therese. Ha så kul, hörrni. Det lovar vi. Tack för att ni hjälpte oss med sandslottet. Hej då, Timba. Hej då, Timba. Kom nu, Scoot. Ingen idé att sitta här och sura. Jag letar upp Bobby och tar tillbaka Hannas helikopternyckel. Förlåt, Peter. Vi blev totalt uppslukade av tvillingarnas sandslott. Harry anropade för att säga att Björne vill ha sin borr tillbaka nu. Åh, vad dum jag är. Jag lovar ju att lämna tillbaka den i morse. Vi fixar Hannas nyckel först. Sen lämnar vi borren på brandstationen på vägen hem. Okej, Therese. Hoppas inte Björn är allt för arg på mig. Är du säker på att Peter och polisgänget är vid piren, Harry? Peter sa att han var på vågbrytaren. Konstigt. Therese nämnde att de skulle göra någon nyckel. Hoppas de är kvar där. Jag vill inte ägna hela dagen åt att köra runt i vännernas stad och leta efter min borrmaskin. Martin och Mia bygger ett gigantiskt sandslott på stranden. Och jag ska bygga ett ännu högre som når ända upp till himlen. Slå vad om att det kan hoppa lika högt som jag. Wee! Hur gick det? Överraskning!
bara att titta förbi och säga hej. Har du tappat något, Bobby? Ah, Hannas nyckel. Jag är säker på att jag la den i fickan. Jag hittar den ingenstans, Therese. Kan du ha lagt den på stranden? Jag kanske la den på vågbrytaren när vi byggde sandslottet. Bobby, vi måste hitta den. Hanna kanske behöver rycka ut för att rädda någon. Utan nyckeln så kan vi få stora problem. Det är så synd. Det var så vackert slott. Var inte ledsen, Mia. Vi ska bygga ett nytt slott. Ett större ett. Ännu bättre med miljoner flaggor på toppen. Hannas helikopternyckel! Nej! Ingen Peter här. De kanske fick ett akut anrop. Nej. Ska vi behöva åka runt i cirklar hela dagen? Hjälp! Hjälp! Här borta! Fort, Björne. Tvillingarna är i fara. Stopp, Max! Jag hämtar nyckeln. Jag är den bästa nyckelhittaren i världen. Du kan inte simma, Kalle. Nej. Men om jag kunde simma skulle jag vara en toppensimmare. Gör inte, Max. Havet är farligt. Jag måste få den här nyckeln. Ingenting kan stoppa mig. Vad i all sin dag håller Max på med? Max! Hej, Harry. Vad gör brandgänget här? Martin och Mia är i knipa. Bäst att du sticker ner dit direkt. Hannas nyckel är faktiskt mitt ansvar. Bobby borde aldrig ha tagit den överhuvudtaget. Max har rätt. Hannas helikopternyckel var tryggare hos Max än den någonsin var hos mig. Vad menar du, Bobby? Jag har haft bort nyckeln. Det har du inte, Bobby. Max hittar den. Va? Du måste ha tappat den på stranden. Sen så spolades den iväg av en gigantisk våg. Den var enorm! Åh, nej! Max försöker hitta den nu! Det är hopplöst. Tidvattnet har nog sköljt iväg den jättelångt. Nyckeln är borta, Fanny! Borta för alltid! Ja! Ja! Fortsätt, Fanny! Ja! Så är Fanny! Fick dig! Ja! Vad duktig du är, Max. Kunde du hitta den? Bra gjort, Fanny. Inga problem, Harry. Förlåt att jag glömde borren, Björne. Det är lugnt, Bobby. Bra att vi letade upp det, va? Hannas helikopternyckel är faktiskt mitt ansvar. Just det, Max. Så jag fixar en reservnyckel, okej? Okej, Max. Vet du, om jag kunde simma skulle jag nog vara den bästaste simmaren i hela världen. Och göra fjärilsim, framåt crawl, ryggsim. Jag kunde simma hundsim. Se upp för tåget. Anna, är du okej? Ja, varför undrar du det? Det är lite skumpigt. Jaså? Oj, ursäkta, jag mår toppen. Hej då, mamma. Vi ses sen. Se nu upp på järnvägskorsningen och ha så trevligt nu, hörni. Tack, hej då. Hej då. Hej då, mamma. Hej då. Men vad är det med Anna? Hej, vart är ni på väg? Vi ska köra terrängcykling. På berget vid järnvägskorsningen. Kul, det är schysst där uppe. Varför körde du så där, Anna? Hur då?
Ja, du vet. Stannar och startar och så. Alltså det. Nej, det är inget. Jag tror att Annas batteri håller på att ge upp. Nej, batteriet är bra. Vi avslutar det här skiftet och kontrollerar allt sen. Mm-hmm. Okej då. Hej då. Hej Max, du ser nöjd ut med dig själv idag. Hej allihop. Ja, det är jag. Så, tänker du berätta varför? Jag så undrar det. Okej, ni vet att jag alltid har bort Hannas nyckel. Det vet alla här, Max. Ja, grejen är att det aldrig ska hända igen. Wow! Det är inte så troligt, va? Jo, kolla! Tada! Jag har den runt halsen nu, så nu kan jag inte ha bort den. Det är en jättebra idé, Max. Ja, vad skulle egentligen kunna gå snett? Bommen är uppe, vi kan åka över. Vi borde kliva av och kolla i alla fall. Allt är lugnt. Bobby till Tina, Bobby till Tina. Jag hör dig, Bobby. Prata på. Ett jobb åt er. Det är en bonde som har skadat benet. Kan ni titta på det? Okej, var är han? Vänskapsgården. Det är ganska långt från vännernas stad. Det enda sättet att ta sig dit är via vägen som korsar järnvägen. Okej, fattar. Vi åker dit så fort vi kan. Kalle! Jag är mästaren. Mästare kraschar alltid. Det är för att de tar risker och provar sånt som ingen annan vågar. Såklart. Hur gick det? Bra! Oh, vad är det? Det är Tuffe. Åh, ja! Järnvägskorsning strax. Förlåt. Ingen fara. Vad är det, Anna? Jag stannade. Ja, jag ser det. Mitt på en järnvägskorsning. Kan vi fortsätta? Jag tror inte att det går. Ledsen, Tina. Men jag tror faktiskt att jag är sönder. Anna. Tina till Bobby. Tina till Bobby. Jag hör dig, Tina. Vi behöver hjälp. Anna har gått sönder på järnvägskorsningen. Kan Peter boxera henne? Sen kan han köra tätt i bondgården. Inga problem, Tina. Peter är på väg. Titta! Vad händer? Jag tror att Anna har gått sönder. Åh, nej! Hon står ju mitt på järnvägsövergången! Tina sa att det var något fel på henne. Tuffe kommer tillbaks. Tänk om han kraschar in i Anna. Han får inte. Kom igen. Vi måste stoppa honom. Vänta på mig! Vi är så otroligt glada att se er. Inga problem. Okej, vinka när du är klar. Nu är vi fast. Förlåt, Tina. Allt det här är mitt fel. Jag borde ha låtit er kolla mig när ni ville det. Men Max och Hanna då? Bra idé, Ted. De kan ta dig till gården medan vi löser det här med Anna. Tina till Bobby, Tina till Bobby. Bobby här, prata på. Bobby, vi kan inte få bort Anna från spåret och hon blockerar det. Kan du be Max och Hanna ta med Ted till bondgården? Ja visst, lita på mig. Okej, Bobby, jag är på väg. Nej, det låter mer som ett får än en siren. Max och Hanna är på väg till er. Och Harry kan dra bort Anna, så jag skickar över honom. Tack, Bobby. Jag ställer mig på spåret och vinkar så att han stannar. Nej, det är farligt, Kalle. Man ska aldrig stå på järnvägsspår. Men det är nog bra att vinka. Men om vi vinkar härifrån, tror han kanske bara att vi vill säga hej. Okej, så vi behöver flaggor att vifta med. Något som signalerar fara. Var ska vi få flaggor ifrån?
vet. Ska bara hämta Hannas nyckel och så åker vi. Åh nej, den är inte här. Åh, var är den? Tänk Max, tänk. Tina till Max? Tina till Max. Hur går det, Max? Dåligt! Det är Hannas nyckel! Den är borta! Men Max, det är inte möjligt! Den är inte på sin vanliga krok! Max! Den borde hänga Max, där! Lyssna! Vad är det? Du har nyckeln runt halsen, minns du? Halsen? Ja! Så var det! Förlåt! Ja. Att ha nyckeln runt halsen är ett bra sätt att inte tappa bort den, Max. Jag tror det. Vilken tur. Max kommer snart. Och Harry är på väg hit. Allt kommer att bli bra. Åh, Tuffe! Han kommer på spåret! Ta mig härifrån! Snälla! Nu! Stopp! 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 Oh! Kan jag öppna ögonen nu? Ja! Bra! Tack och lov för det. Neråt nu, Hanna. Fort till bondgården. Okej. Tack, Max. Färdigt, ja. Tack så mycket. Men du, Tina, hur kunde Tuffe lyckas stanna i tid? Mino, Mino. Oh, var det ni som varnade Tuffe? Ja, vi såg er där uppifrån. Sen cyklade vi ner och vinkade till honom. Tack, tack snälla allihopa. Tina, patienten mår bra. Han har fått första hjälpen nu, så vi åker till sjukhuset och kollar lite till. Tack, Ted. Och tack allihop. Fick ett bra samarbete. Mino! Max ridtur! Är ni helt säkra på att ni har allting ni behöver nu? Det kommer att bli kallt där uppe i bergen. Tält, sovsäckar, ficklampa, stormkök, ullstrumpor och stövlar, regnställ och varma jackor. Mat! När Max och Scoot också är inne kommer jag nästan att spricka. Apropå det, ja. Var är Max? Han kommer väldigt snart, Bobby. Han lovar att inte bli sen. Det är så snällt av er att ha barnen under uppsikt när de är uppe i bergen, Bobby. Det hade inte känts bra om de var helt själva. Polisbevakning till er tjänst! Wow! Whoops! Jag hoppas att du är mer försiktigare när vi tältar uppe i bergen, Max. Var inte rädd! Max är beredd! Här är det, Bobby! Säker på det? Absolut säker, Bobby. Vi går åt höger, sen är vi på berget. Jag vill att du tar hand om den här nödtelefonen, Max. Ja, visst. Ni måste klättra långt innan ni kan tälta. Om ni får problem eller behöver hjälp så ring mig när som helst, natt eller dag. Du kan lita på mig, Bobby. Tack, Bobby. Tack, Bobby. Ni måste vara försiktiga. Det är isande kallt här uppe, så klä er varmt. Vi vill inte att det ska hända något. Okej. Okay. Okej. Vi hörs då. Kom nu, det ska bli kul. Wow, vilken utsikt! Ah, man kan ju se hela vännernas stad. Titta, där är polisstationen. Titti! Kalle, hur tog du dig hit? Peter vet inte om det, men han gav mig skjuts upp hit. Vad menar du med det, Kalle?
Jag lyckades krypa in i Peters baklucka när han var på vänskapscaféet. Och sen kröp jag ut igen när han stannade vid vandringsleden. Jada, ingen såg mig. Det var väldigt busigt gjort att inte fråga Peter. Det är väl okej nu, Max. Jag är här, så nu kan vi ha superkul tillsammans. Wow! Boom! Boom! Det här är toppen! Tillsammans allihop och tältar i bergen. Lugna dig, Kalle! Wow. Jag är för uppspelt för att lugna mig, Max. Kom igen, vi hoppar tillsammans. Boom, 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 boom. Sluta med det där, Kalle, vi är trötta. Vi vill faktiskt sova. Sova? Vem behöver sova? Wow. Nej, kom tillbaka. Fort, ta det. Ta tältet. Åh nej. Lugn bara, jag tar det. Kom hit. Kom hit! Nej! Åh nej! Åh nej! Kalle! Allting är utspritt! Var är våra sovsäckar? De måste ha rullat länge ner för berget. Jag fryser! Vi hade inte hamnat i den här röran om du inte hade varit så dum, Kalle! Åh, förlåt! Max, du borde nog ringa Bobby på den där nödtelefonen han gav till dig. Bra idé! Vi fryser till is om vi inte får hjälp. Jag har inte telefonen! Det var i tältet! Vi hittar den aldrig i mörkret. Kom igen! Vi måste söka skydd. Var? Här finns ju inget förutom snö och is. Aha! Inga problem! Vi bygger en iglo! Ja! Ja! Inget hoppande i iglo nu, Kalle. Jag lovar att sköta mig, Max. Kom nu, Mia. Ni måste krypa tätt in till varann i iglon och hålla er så varma ni kan medan jag hämtar hjälp. Max, är det okej att vara ensam i mörkret? Helt okej, Mia. Jag är Scoot som håller mig sällskap. Lugnt, Scoot. När vi kommer ner från berget ska tutan snart funka igen. Åh nej! Dina hjul har frysit fast, Scoot. Jag har inget val. Jag får helt enkelt gå ner för berget. Jag lovar att vara så snabb jag bara kan. Stanna här tills jag kommer tillbaks. Vad är det? Det är någon där inne. Hoppas de har en telefon jag kan låna. Jag hittar kanske inte någon telefon, men jag hittar en häst som jag kan rida på in till stan. Ja! Max på ritur på väg till vännernas stad! Max, var fick du hästen ifrån? Det är en lång historia. Berätta sen. Max, vad händer? Tvillingarna är fast uppe på berget, Bobby. De är trötta och jättefrusna. Tina, hör du mig? Nödläge på berget. Tvillingarna kan vara mycket nedkylda. Vi behöver en ambulans på en gång. Det är vansinnigt kallt. Jag måste hitta något som kan hålla mig och Martin varma. Dumma mig. Tina, du måste ta dig upp till Martin och Mia så fort du kan. Hur ska jag ta mig upp dit så där snabbt? Ta min häst, Tina. Tack, Max.
Glöm inte medicinerna. Lycka till, Tina. Vi följer efter till fots. Kom efter så fort du kan, Bobby. Tina! Här, sockerdricka och choklad. Det kommer få er att pigna till. Det här är smarrig choklad, Tina. Min favvo. Och drickan också. Har ni några krafter till att ta er ner för berget nu? Nej, mina ben känns kalla och skakiga, Tina. Jag har en bra idé. Vad sägs om en ridtur ner för berget? Jag mår bra, Tina. Din choklad fick mig att känna mig toppen. Spar på krafterna, Kalle. Det är en lång väg ner. Jag minns att jag ställde skot någonstans slutad mot en tall. Frågan är bara, vilket tall var det nu? Skot! Ja! Din tuta funkar igen! Åh! Och isen på hjulen har smält! Ja! Jag hittar skot! Åh, bra! Hallå! Här är vi! Åh, tack och lov att ni är tillbaka igen. Vadå? Vill du ha skjutsa för berget också, Kalle? Ja, tack Ted. Det har varit en tröttsam natt. Det har du faktiskt rätt i, Kalle.